Välkommen till Tea Party. Gilla det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket. Välkommen till Tea Party. Idag så ska vi prata om att världseliten försöker ta kaffet från oss, hemska tanke. Det var en otrolig upplösning i World Sport Championship som vi naturligtvis måste eftersnacka lite grann. Och så blir det en liten diskussion på slutet om det här med USGA's och RNA's förslag om att backa bollen lite grann. Intressant diskussion. 2026 är det dags, så vi har gott om tid på oss att diskutera det här. Och varmt välkommen till två härliga proffs. Hur mår ni denna slaskiga? Det är på gång nu, den meteorologiska våren. Hur mår ni? Bra. Bra, bra. Ni är jättefina, tycker jag. Det är en tea party måndag. Det är, och kaffe. Kaffe, ja. Bra start på veckan. Det är alltid en bra start på veckan. Verkligen. Viktor, hur går det med träningen? Jo, men det går bra. Nu är det full fart igen. Ja. Polen är bokat och snart börjar av, så att jag är laddad. Så det är full fart. Jag vill ju gärna slå bollen ute, såklart, men det går bra nu inomhus också. Ja. Polen också? Polen av alla ställen. Ja, där kan man vara, eller? Ja, där, de har ju kört ganska hårt på golf senaste tiden, har jag hört. Rent golfmässigt. De försöker bygga upp någon liten resort och sådär, och precis, kostar in väl ingenting precis i jämförelse. Så vi ska till en bana som heter Sand Valley Golf Club, som tydligen ska vara en av Polens bästa banor, vad jag har hört. Så vi får väl se hur det är. Har du kunnat spela den i simulatorn? Nej, tyvärr inte. Jag får väl se till att försöka ladda ner den på något sätt. Det känns som att det är en sån resort som skulle betala för att ha den på simulatorn. Ja, det är det garanterat. Ja, men du slår ju så rakt, va? Så att det kommer att gå jättebra. Varför gör du sådär? Jag har sett dig slå. Hyfsat rakt. My, välkommen tillbaka till Sverige. Tack, tack, tack. Du har ju varit över lite på Players här. Ja, jag jobbar golfbrännan här uppe. Utan keps faktiskt. Det första jag gjorde var att bränna mig här. Jo, det var superkul. Det är en inverterad golfbräna. Ja, verkligen. Ja, men det är så standard. Det var 25-26 grader typ. Och så kom man hem och så liksom så här lite rött hela här. Men det var jätteroligt. Ja, men du har ju delat med dig lite av det du hade i din telefon. Mm. Här står du bakom green på 16:e och liksom... Precis, det här var ju måndagen också, för att det här är ju, vi kom dit på måndagen, eller jag landade söndagen, kom dit då på måndagen, och det var ingen människor, ingen folk. Nej. Så det var, ja, men jag och liksom Peter, min chef, bara åkte runt där såhär, ja, men nu ska jag visa dig hur alla hålen ser ut, så här ser det ut, och åkte runt liksom, inte en enda människa. Nej. Men sen tisdagen, det var då alla människor kom. Men så här såg det då ut i presskonferensrummet, och det är där man också jobbar. Presscentret, precis. Mediecentret. Ja. Enormt mediecenter. Ja, men det är också dubbelt så stort. Bilden skär ju. Ja. Så det är liksom mer åt båda sidorna också. Så de tyckte nog att Sverige och Norge var lite för högljudda. Vi hade alldeles för roligt. Alltså så här, det var kul. Det var kul det där. Norge hade en challenge på så här... en chip challenge när de sätter första slaget. Så då vinner den ena programledaren på första slaget. Och då tyckte de nog att så här, de här Sverige och Norge, gud vad roligt de har. Man ska fast inte ha kul på jobbet. Nej, eller hur? Man ska sitta här och skriva om golf. Nej, men det är ju så. För längst fram här, när presskonferensen drar igång, då sitter alla journalister längst fram. De som liksom skriver om de här spelen. De sitter, och de tittar väl lite sådär. Så det var väldigt många upplevelser att vara på plats. Ja. Ja, så när jag filmklippte och stående format här då, för att du visste ju inte att du skulle visa det för någon i en talkshow någon vecka senare, men vid Max Homa här, när är det här då? Det här är ju, måste vara första dagen tror jag, när de spelar sent, så ja. Spieth och Justin Thomas, så ja. Homa, Spieth, Thomas, det är liksom en bra grupp att följa. Ja. Så också inte jättemycket folk, så att jag var där liksom måndag till söndag, och det är inte alla som kan åka dit mitt i veckan, men jag måste då säga hur bra det var att vara där på tidigt på veckan. Hur är det, här, att se det här är de här tre slå bollen liksom? Jo, men väldigt bra. Alltså, det är bara det är en så fin rörelse, och det är precis som på TV. Ja, precis. Fast... Nej, men jag tänker, vad är skillnaden? För jag menar, du säger rätt många slag när du kommenterar. Men vad... Jo, men grejen är att alltså, det som skillnaden när man är på plats, att man får ju se hur de här spelarna är när de inte slår bollen. Verkligen. Ja, just det. För sen får man ju se bollen slås också, men man hinner inte se alla slag. Det är det som är grejen. Så det är ju någonting jag tyckte var väldigt roligt, att se hur de här spelarna snackar med sina caddies och hur vad de snackar när de går till bollen. För sånt får man faktiskt inte se på TV åt andra hållet. Nej, eller typ när de tränar, hur mycket folk som står och tittar på dem när de står och tränar. Ja. Så. Men alltså, riktigt häftigt att se dem i verkligheten. Ja.
Vad säger de då när de är på väg till bollen och sådär? Nej, men de snackar ju om allt möjligt. Vilken smoothie de drack på morgonen liksom. Det är ju skittråkigt, men det är ju sånt som... Nej, jag gillar det. Jag gillar det. Ja. Jag önskar de där on-course att fråga dig mycket mer. Så här, vilken smoothie drack du? Ja, men, ja men exakt. Fick vilken smoothie drack du, Masse? Jag drack ingen smoothie idag. Imorgon dock då, då ska det bli smoothie. Yes, okej. Okay. Mm. Alltså går vi vidare. Här ska vi se, vad är detta då? Det är ju chef. Det andra ska avgöras. Det här är sista, precis, sista dagen. På 17 hålet. Och det är så många som har slagit i vattnet här. Jag har suttit här i kanske 7-8 bollar, ja. Grupper som har gått förbi. Det var min eftermiddag på söndagen. Och sen, det är minst en ungefär i varje grupp som slår i vattnet på 17. Så kommer Scheffler där, lägger upp sig jättefint mitt på green. Visst var det en som satt den i vattnet när han står på 16 och green? Alltså mentalt, ja. Ändå. Ja, precis. Och det var liksom, han måste ju ha hört det. Ja. Oh. Den här. Jag tänker, vad säger ni som spelar om såna här mentala fickor, vad man nu ska kalla det, men liksom att om alla gör birdies på ett hål, om det är mycket väntan och så här, sen så slår alla i vattnet på ett hål, att det liksom, det blir grupperingar av att folk gör samma sak. Ligger det någonting i det eller? Jag tror det blir lätt att dras in i det. Ja. Skulle jag säga. Så det gäller ju bara att hitta sitt liksom inre någonstans, och framförallt när det kommer på ett sånt här hål 17, ja. Där det ändå är visuellt jobbigt också. Ja. Då är det bara att välja ut ett slag och sen committa till det fullt ut. Ja. Då tror jag att man kan hålla sig borta från det ganska lätt. Men sen om man låter allt runt omkring påverkas, då blir det ju väldigt snabbt att man hamnar i de här fickorna. Ja. Och också kan man tänka på om man tappar till spelfältet. Så brukar jag tänka, ja. Det här är ett svårt hål. Nu gjorde jag buggy. Jag har troligtvis inte tappat så mycket till spelfältet. Nej. Men om man gör en buggy när folk är birdie, ja. Då har man ju tappat 2 på spelfältet. Och då, jag vet inte om det hjälper eller inte, men det är en tankegång i alla fall. Ja, men verkligen. Nej, men jag tycker det är spännande det där, för att det är ju lätt på 16 att titta hur deras bollar reagerar. Och sen så då man ser dem alla gå i vattnet så är det lite... Ja, för det var jätteintressant att sitta där. Det var så många som, en studs på green och så över. Ja. Och det var boll efter boll efter boll. Mm. Så. Ja. Sen här då, vad är det här för lite? Det här är jag nyfiken på bland dina filmer. Ja, också. Det var den här putch, eller chip challengen som Norge hade mellan expertkommentator och programledare. Och då sätter den ena på första slaget. Så den cool. Andra killen var ju skittrött. För man fick tre slag. Ja. Så det här var ju då, det här var publikens liksom sysselsättning. Så här, om man signar upp, man gav sin e-mailadress till dem där. Så First Tee är alltså organisation som håller det här. Så då fick man testa. Coolt ju. Ja. En liten mini 17 grin där. Mm. Jag kan säga att den första bollen jag sköt var i väggen på andra sidan. Och sen så slog jag den andra på green och så sa han, wow, vad bra. Han bara säger, och så visste han inte. Nej, jag ska inte säga. Hur långt var hålet? Nej, det är det som inte står. Det är det som är så svårt. Så får man en 60 grader helt från ingenstans. Skalla in den i monitorn. 35 meter kanske. Nej, så illa var det inte. Nej, det är skott. Vad super litet axplock det här. Vad tar du med dig då mest från att se en tävling på plats? För players kan man ju åka till ändå. Ja, precis. Det är en öppen tävling. Jag skulle säga att det är en väldigt bra tävling att vara på, för att den här är ju på samma bana varje år och det är en väldigt, den är bra uppsatt på många sätt. Det jag tar med mig mest är liksom hur coolt det är att vara på plats och hur många människor som följer en spelare och också hur många amerikaner som inte har någon koll. Det var väldigt många som jag hörde, känner du igen någon här? Så står det, alltså ja, världsstjärnorna ja. Står där. Vet du vad Scottie Scheffler är? Eller John Rahm? Ja. Och så säger de, jag har bara tittat på Full Swing. Det är ju i sig häftigt att Full Swing har en sån effekt att man går till en golftävling. Men det är ju ändå, då visar man ändå att man lyckas om man får folk till en golfbana som inte vet. Man bara går och tittar på ett event. Alltså det är ju ändå det som är drömmen. Jag tror när det ska vara på andra sidan sjön här, ett Scandinavian Mixed, så är det inte många icke-golfare som går dit. Nej, där har vi lite inte. Att jobba på. Absolut. Men nej, det tar jag med mig. Absolut. Att vara där tidigt under veckan, torsdag, fredag var väldigt bra. Då får man se många spelare. Och nu åkte ju Rory McIlroy ut också efter kvalgräns. Ja. Så om man ville se Rory McIlroy så var ju den chansen förbi. Mm. Om man kom dit på lördagen. Men väldigt kul att se liksom hur de tränar mellan runderna, de här spelarna. Mycket, så här, vad jobbar de på? Vilka övningar? Ja.
Men Mats Hallberg pratar ju ofta om att det här är en bra tävling att åka på efter man kommer ut. Alltså majors och sådär, så är det så mycket, som vi har varit på The Open, det är ju bara läktare kring varje grej varje tid. Det är skitsvårt att säga, så strängt avrepat så du inte ser någonting liksom. Alltså, vad är cool, du har ju varit på Augusta 7 gånger såklart. Så ja, just det. Alltså på The Masters 7 gånger. Så att det, men den är också, jag skulle säga att det är en bra tävling att åka på. Men den är väldigt svår att få biljett till. Precis, precis. Men har man möjlighet och väl är där, då är det faktiskt en bekväm tävling att gå och kolla på. Mycket folk, absolut. Men det finns alltid möjligheter att se när folk spelar. Ja, det drar ihop sig på söndagar och liknande, men lite som du sa, tidigare på veckan så är det ju helt underbart att gå runt, för då kan du nästan komma närmare spelarna på ett helt annat sätt. Du hör deras tankeprocess på ett annat sätt och man ser bättre rent generellt. Så att, jag tror många stirrar sig blint ibland på att man måste vara där på söndagen. Men det säger söndagen på tv liksom. Ja, många sa ju det i Augusta att de går aldrig på söndagar. För att då blir det så pass svårt att se. Ja. Så då sitter de hellre hemma och kollar. För verkligheten blir att du kollar på tit och sen så springer du runt all den här stora publiken som är. Springer runt i fairway. Hinner kanske inte se fairway ändå, men du går till green. Så du får se typ varannat slag. Ja. Och det är en verklighet i att verkligen, spela live. Verkligen. Ja. Så att, men är det någon annan tävling du har varit på under din college-tid sådär som var häftig att säga? Ja, jag var på FedEx Cup-finalen ute på East Lake, Tour Championship. Ja, coolt. På lördagen när Tiger Woods sköt 7 under, tror jag sköt något sånt. Okay. Nice. Det var häftigt, kan jag säga. Men det var mer folk där skulle jag säga än vad det var på Masters när jag var där. Mm, okay. Det var svårare att se vad som hände. Sen kan det också ha varit att jag följde Tiger Woods. Jo, men följa Tiger är ju alltid liksom 10 leg bak. Så att Men det är intressant att följa någon annan när Tiger är med. Det tror jag också är ganska rimligt, för Tiger drar ju alla människor. Precis, precis. Det märkte man ju, att du såg ju, oavsett vart du var på banan så kunde du se, nu är Tiger på 14, nu är han på 12, nu är han på 7. För det går ju bara en svärm med folk liksom. Ja. Så att, häftigt var det. Men de tävlingarna jag har varit på. Och sen Nordea Masters, gamla Nordea Masters. Ja, just det. Alltså, du har plockat Tour Championship, Tiger, Masters. Nej, det som var grejen med att bo i Augusta. Man bodde liksom mitt i smeten. Men det är en riktig dröm att få varit på Masters så många. Ja. Det är ju jättemånga där ute. Ja, men jag tänker, det är ju väldigt mycket fin golf. Bara två timmars radio från Augusta. Så att, där har du haft det bra. För 4 år sedan så tog sig en ung man från Texas med nöd och näppe till sjukhuset. Hans lunga hade blivit punkterad. Det räddade hans liv. 4 år senare så vinner han på PGA-touren, Taylor Moore. Jag tog väl knappt in det, kan man väl säga, när man såg det. Men vilken sinnessjuk baknya det var igår på World Sport Championship i Tampa. Verkligen. Och jag är lite glad att du är här, för att ni som inte såg senast Victor var här första gången, gjorde en utmärkt debut. Spifan. Ja. Så hur känns det idag? Ja, men jag trodde ju på han länge. Och sen så kom ju nerverna. Ja. Men det är kul, jag tror stenhårt på han inför Masters, så det här bevisar väl lite varför jag valde honom. Jag brukar oftast tagga till lite inför Masters. Och sen handlar det om... är alltid när du ska tippa så är det vilken form du har just nu. Precis. Den är ju god. Så att det ser lovande ut. Mm. Men jag gillar Spieth. Han är en cool kille. Ja. Det är inte tråkigt när han spelar golf. Nej, verkligen inte. Det är ju riktigt bra bogey han gör på 16. Då tänkte jag, men nu vänder han ändå. Och sen vart en slarvig bogey på 18 sen. Men det går i rätt riktning i alla fall. Så att... Ja, han var ju med hela vägen. Och... Verkligen. Ja, verkligen. Det var väldigt intressant sista timma ungefär. Alltså, helt sjuk var det. Ja, men fantastisk. Han har varit proffs sedan 2016, men mycket oklar första gången segrare. Men det här är ju PGA-touren. Det bara dyker upp någon. Verkligen, verkligen. Och han var ju lite som Paul Eisinger sa här i lite highlights, jag tittade igenom ju i morse när jag satte ihop det här paketet, att on a mission, för han gör ju en väldigt fin upp och i från bunkern på 17 också. Mm.
Ja, framförallt så spelar ju Taylor Moore väldigt bra sista nio medan som andra tappar lite. Mm. Så att det är ju en vinst i sig. Även fast han vinner på övningsområdet så har han ändå gjort jobbet. Han har gjort liksom, verkligen spelat så väl på de där hålen. Ja. Så att lite sådär, det kändes ju ändå som att det skulle vara stärspel mellan Spieth, Schenk och möjligen Taylor Moore där ett tag. Ja, men Olle och Mattias var inne på det i kommenteringen att han hade spelat ett hål in i Snake Pit på samma resultat. Så det var lite fördel honom. Mm. Och vad tycker du om den här banan att kolla på den? Ja, men den är häftig. Den är ju, gillar ju när det kommer till ganska tuffa avslutningar. Mm. För då får man ju såna här händelser där det verkligen kan vända. Ja. Och det tycker jag är kul. Jag tror det är roligt för sporten att folk kan följa det hela vägen. Mm. För att, det blir inte det här att någon bara kör sista nio hålen och blir egentligen aldrig hotade. Nej. Här blir det otroligt tydligt att det går fort i golf. Verkligen, verkligen. Och också Tommy Fleetwood har inte vunnit, liksom Taylor Moore har inte vunnit. Det är mycket på spel för många, många spelare. Ja, men det var ju, Spieth är ju såklart publikfavorit i USA, en sån här tävling och hemma hos Victor. Men jag tror många hade nog gillat att Fleetwood vann sin första PGA Tour seger. Ja, verkligen, verkligen. Men så blir det en sån här förstagångsvinnare som jag då... Ja. Jag tycker lite synd att inte världsstjärnorna vinner för golfens skull. Men det var en otrolig upplösning det här, det får man ju säga. Mm. David Lingmott, delad 27, spelar ju bra nu. Mm. Tappade ju väldigt mycket på Snake Pit. Ja. Oh. Hur ser hans puttning ut, Victor? De skördar offer. Eller hur? På Snake Pit där, det var skakigt. Ja, men det blir så. Så samma med Jordan, han såg lite skakig ut där i sista hålen. Så jag vet inte om det är nerver eller om det bara är dålig puttning. Ja, men Jordan säger att han läser. Jag vet inte, han tog in Greller på läsningen. Men för att det sa han ju när han var uppe och missade massa puttar. Så sa han, jag slog alla som jag tänkte mig. Så att han kanske tänker för mycket. Tror det. Vanligt problem. Ett vanligt problem. Ja, men det är nog ett vanligt problem. Jag tänker, man hör ju Jordan när han pratar liksom om ett klubbval på ett kort. Han är riktigt snack på sig. Ja. Alltså, det snackar så länge, det tar så lång tid. Men ja. En grälla där bara, alltså, ska jag slå en hård nia med vinden? Ska jag liksom puncha en åtta, ställa den mot han bara... För det slutar ju inte. Det slutar ju inte bara, han pratar ju innan, men han pratar ju även med bollen. Hela vägen till att landa och absolut. Lite efter det även. Viktigt. Han är en karaktär. Ja. Ja, det är han, absolut. Och så Ludvig Åberg klarar sin andra raka kvalgräns, delad 61 här. Han kunde inte riktigt hantera svåra Innisbruck. Var så här, nått över par varje vända egentligen. Så. Men klarad kvalgräns gynnar ju honom i PGA Tour U-ställningen som han leder. Väldigt positivt. Vi har ju, PGA Tour har en PGA Tour Fantasy-tjänst där Tea Party har en fantasy-liga. Tea Party Fantasy, och det sjuka är att Sleven, grattis Sleven, går och vinner igen. Det är hans andra vinst, och det är ingen dålig laguppställning här med Spieth och Fleetwood som han lyckas med, och Sam Burns för försvarande mästaren. Så att, ja, det kan nog bli ett litet ryck i toppen här för Sleven på onsdagar. Idag, om ni tittar på Discovery alltså, så är det dags att lämna in sin fantasy-uppställning inför nästa vecka. Vi är ett glatt gäng där. Och det är bara att hoppa in alltså? Det är bara att hoppa in. Det är uppdelat ett segment som man får poäng i, så att det är nytt nu efter The Players. Så man har egentligen bara missat en tävling. Mm. Och så kan man också göra som jag glömde lämna in laguppställningen den här veckan. Det gjorde jag också. Ja, alltså jag blir så trött. För dåligt. Ja, för dåligt. Nu till kaffet då, kära vänner. Ni hörde om Scottie Scheffler, va? Nej, du berättar lite mer. Ja, men Scottie Scheffler, det var ju bara en sån här... jag älskar kaffe och jag måste ha mitt morgonkaffe, annars går det inte så. Hur är rutinen på tävling då? Ställer liksom journalisten en följdfråga, tänker inte mer på det. Nej, inget kaffe under tävling. Jaha. Ja, då kommer då en reporter nu denna veckan på Valspar och tänker, Webb Simpson är den största kaffenörden. Han har liksom med egen kaffeutrustning till varje tävling. Alltså så precis som... Louis Tyson har med sig sin egen madrass och sådär. Ja, de har råd att ha sina grejer liksom för sig. Men hans grej är kaffet. Och då berättar han, ja, men det är fem om dagen, tre förmiddag, en innan middagen, en bla bla bla. Så fem om dagen sådär. Jaha, hur är det på tävling då? Ja, men då måste jag ta ner lite. Så säger han, caffeine's not good for the short putts. Koffein är inte bra för kortputtarna. Vi svenskar dricker 8,2 kilo kaffe
per capita. Och ja, alltså ska vi vara rädda för att vi inte kan gå på sänkning om vi har med lilla termosen på rundan här? Precis. Men också webbsinsen är jättebra puttare. Ja. Det, ja, jag vet inte riktigt. It's not good for the short putts. Men jag har också aldrig sett honom missa. Men det kanske är för att han inte dricker kaffe då. Men jag bara menar, för han säger så här, då frågar de ju honom naturligtvis om skott i det. Du drar ner också, skulle du ta bort det helt? Nej, det skulle jag aldrig göra. Jag tappar hellre ett par slag per säsong. Men jag menar, ni är ju ändå professionella golfare. Det här är väl bara någon hittepå, eller? Ja, det låter som det. Alltså, jag har aldrig någonsin missat en putt och tänkt att oj, jag skulle inte ha druckit morgonkaffet. Så att nej, den här... Nej. Jag tänker om man då, de positiva effekterna, alltså du ökar ju din skärpa på kort sikt både fysiskt och psykiskt av kaffe, av koffeinet. Men det kan ju bli negativt, och det kanske är att de är överkonsumenter, men då kan du ju få lite nervositet, sömnproblem, hjärtklappning. Men kanske inte det hjälper då på de längre slagen, alltså man piggar upp kroppen, man får den här energin, så kanske spara några slag på de längre slagen. Fokus, jag vet inte. Ja, men jag bara funderar på... Vi ska prata med någon läkare om det här, känner jag. Men, ja, det är intressant var han har fått statistiken ifrån. Har han liksom gjort någonting åt det här? För det här måste ju bara vara en sån vald sanning. Det kan ju omöjligen påverka om du dricker kaffe eller inte på en kopp. Borde ju inte göra det. Men vi får väl testa i sommar och se om det blir en skillnad, tänker jag. Men du, om du kör Polen utan kaffe. Polsk kaffe igen. Ja. Ja, vi får se om hur det är. Hur är polskt kaffe egentligen? Det kan nog inte... Jag vet faktiskt inte. Det låter väl inte så där. Ja, svensk liksom... kaffe är ju väldigt bra, så att det är inte jättemycket som är bättre, men jag vet faktiskt inte. Nej, men som per capita, vi nordiska länder, finnarna är ju värst, men vi nordiska länderna och Island, vi dricker ju så sinnessjukt mycket kaffe. Verkligen. Så att, och Kanada är högt upp också, så där, per capita. Du får ge oss en rapport på polsk kaffe. Jag får göra det. Kan vi köpa mer lite polsk kaffe åt er? Ja, gör det. Så tar vi det. Det hade varit kul. Nu... till vårens höjdpunkt. Och masterstipset, så är det ju faktiskt så att ni har ju avgett era tics. Jag tänkte bara kolla lite, du flaggade för det, Victor, att du mår rätt bra med ditt Jordan Spieth-tips här. Hur känner du då? Rahm är inte fel, va? Eller? Ja, senaste start har han en withdraw, han har dragits ur och sen spelar han inte senaste tärningen. Så. Men han är jävligt stark. Jag tror på honom. Ja. Jag tror Jon Rahm kommer lösa det där. Det blir jättebra, och vi får se här, vi har några platser kvar, vi har lite panel kvar som ska in här innan veckorna. Vad kan det vara nu? Mindre än 20 dagar är det ju. Ja, Anva spelas nästa helg. Jag vet, två det går så fort. Masters. Härligt. Men vi får se om någon tar till exempel Scotty, för att det var ju något som kom nu. Nu kommer hans väldigt Texas härliga Masters dinner. Och det har ju varit lite snack om det här eftersom Sergio ska vara där, och han har ju varit ute och svingat, och Fred Couples andra har ju svingat mot honom, och Bubba Watson och sådär, och de har ju sagt det blir bara trevligt, och Phil, det blir bara trevligt att gå dit, för de har ju fått lite frågor om det. Men vi kan väl bara börja med, vad säger ni om menyn då, Scottis? Man blir hungrig. Den är bra alltså, den är riktigt bra. Men såg ni också det han sa? Han sa, om ni tycker att den här menyn är bra, wait until next year. Alltså, kom tillbaka nästa år, då kommer man ännu bättre. Så jäkla det kaxigt. Det är kaxigt, tänker jag. Det är riktigt menyn. Bra. Nu kör jag liksom min, nu är den här... Om ni tycker att den här är bra, då ska ni se nästa år. Ja, men han kanske liksom så här, nu ska vi bottna i Texas-maten här första, liksom Texas ribeye och cheeseburger sliders, så sen nästa. Cool. Det mest spektakulära av allting var Bubba Watson. Han sa att han brukar käka innan Masters dinner, för att han är ganska picky med maten. Man vet ju inte vad de serverar. Ja, det är ju konstigt. Men nu så såg han att jag gillar det. Jag kommer definitivt äta lite här. Men det där kan du ju inte säga. Nej. Att du äter innan du går Masters dinner. Det går ju bort. Jag har tagit en arm på kavajen. Ja, bra. Vi... ska påminna om också att vi har ju vårt stora drivertest här, driverkuppen, standardmodellerna, där vi har slagit oss igenom 8 klubbor standardmodeller. Vi har ett test som kommer med 8 lågspinsmodeller i standardmodellerna, så i driverkuppen har vi nått en final nu mellan 2 drivers, Titleist TSR2 och Callaway Paradigm. Finns ett hiphotskanal här just nu. Superkul. Cobra.
Ja. Ariat Lågspin. Ja. Mm. Väldigt fin klubba. Mycket väldigt bra. Fin. Mycket bra. Mm. Väldigt fin klubba. Den kommer vi till. Låter bra. Ser fram emot. Ja, det är bra. Nu mina vänner är det dags för det här. Just det, fridropp eller plikta, panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Vi börjar med någonting som definitivt är ett skämt, men vi låtsas att det är på riktigt. För att om man tittar på Instagram-kontot Golfledger så, ja men, det är klart att det är ett skämt. Men om det fanns en body för golfare där liksom pikén praktiskt sitter ihop med kalsongen så att du slipper oroa dig för att stoppa ner tröjan. Vad ger ni denna produkt? Fridropp eller plikt? Nej, jag har plikt. Jag håller med. Det är plikt. Det går inte. De där, alltså jag har såna där bodys och de är obekväma. De är jättebodys? Ja, men en sån tjej finns det. Alltså det finns mycket tjejkläder som har det. Ja. Typ en, någonting som ska vara smalt liksom hela vägen och så ska du ha typ jeans över. Ja, så ska det liksom inte bli den här. Då är det ganska smidigt måste jag ändå säga. Ja. För att försvara här lite, att ha en body. För då går den liksom rakt ner hela vägen. Mm. Men, ja, men precis. Det är inte jättebra. Jag tänkte på, det borde ju finnas, i och med att kjolar så har man ju liksom under så att man får liksom... Man slipper liksom den här. Ja, precis. Så det är jättebra. Men... Så det kanske är fridroppen då? Alltså, jag vet inte. Det där får ni får ta hand om den där. Olle och Mattias i kommenteringen var lite oense. Men jag tror att Olle vann över Mattias till slut. Hur är det egentligen med Tommy Fleetwoods keps? Är det fridropp eller plikt, Victor? Jag tycker den är snygg alltså. Ja. Ja, det är lätt att kunna ha haft den där. Bra. Ja. Fridropp, absolut. Bra färg tycker jag också. Ja. Men han gör ju ett varumärke till sin grej. Ja. Han tar ju inte bara precis vad alla andra gör. Nej, precis. Och så kommer han där med sitt oklippta hår och lockarna. Jag tycker det är så bra. Ja. Nu kära My och Victor, nu ska ni få en tuff grej. För nu ska ni liksom, en jättestor fråga, ska vi bara lite generellt fridropp eller plikta. Men jag drar lite bakgrunden. Golfens beslutande organ, USGA RNA. Har nu bestämt, eller diskuterar, de har inte bestämt, att införa en model local rule för herrarnas professionella spelare. Som betyder att det finns möjlighet för en organisation att välja att spela med en boll som går. Och vi pratar kanske 10 yards kortare. Om man vill, som lokal regel. Det innebär alltså att The Masters eller US Open eller The Open PGA-touren, Deep World Tour, svenska golftouren, vad det nu är, kan välja att vi spelar med den här bollen som går kortare. Ska införas i så fall från 1 januari 2026, långt bort. Men att det finns en möjlighet att införa en sån här lokal regel att backa bollen. Bara generellt om frågan så ska vi diskutera frågeställningen. Är det liksom fridropp eller plikt? Vad tycker ni? Plikt. Jag håller med kort. Ja, jag tycker fridropp. Ja. Mm. Och om vi pratar om det lite då, vad gör att du tänker plikt om den stora frågan? Ja, men, utveckling. Jag tänker nog lite mer utanför och tänker på de som tillverkar bollarna i sig. Jag tycker att det är en lång process och mycket pengar som ska ut i onödan egentligen. Man har jobbat på olika bollar väldigt länge och man ska också tänka på att, jag hörde Justin Thomas säga det, att golfbollen är något som alla amatörer kan säga, jag spelar samma boll som Justin Thomas eller Jordan Spieth eller vem det nu kan tänkas vara. Varför ska man ta bort det och ändra saker och liksom lägga till ett koncept som för mig ändå funkar och för många andra också. Så att det är väl kort och gott så tycker jag att det inte egentligen finns någon anledning till att göra det. Och det här, du som har varit på massa banor, att kunna jämföra sig, för känner du att det är ett problem just bifurcation, vad är det svenska ordet? Men alltså att det blir två olika, du vill kunna jämföra dig, vilken klubba slog han härifrån på Pebble Beach där US Open har varit? Ja, men lite så. Alltså, det blir ju någonstans att man jämför med proffsen. Det märkte jag när man har spelat banor som proffs har lirat och man går någonstans och jämför hela tiden. Man kollar efteråt på gamla videos och säger att han slog en järnsjua som du säger. Mm. Jag slog en järnsjua och så vidare. Och det är ju något som är lite häftigt och många köper ju golfbollar bara för att kunna säga men jag spelar samma golfboll som proffsen gör. Ja. Om man nu vill göra det, då tycker jag att man ska ha möjligheten att göra det. Mm. Så att det är väl där jag ställer mig till själva frågan.
Sen har jag inte grottat ner mig allt för mycket. Nej, nej, och som sagt, det är en enorm fråga. För att men My, när du tänker fridropp, hur tänker du då? Jag tänker också, jag har hört så många som säger det är så kul att kolla på damernas Europator eller damernas sida, för där kan jag ju mäta mig. Ja, och jag tänker, man kan relatera. Ja, så att jag tror att det är faktiskt en ganska liten procent som känner så att de vill mäta sig. Men vad vet jag, liksom, det är klart, det är väldigt många olika röster i det här. Mm. Min fridropp är för att alltså banorna, ju längre de slår desto mer måste de flytta bunkrarna. Bunkrarna blir liksom längre bort. Mm. Och då helt plötsligt blir en bandesign som har funnits i 100 år. Den bandesignen kommer inte, det kommer liksom inte finnas bandesigner kvar. Det kommer inte bli de här anrika banorna längre. För de kommer behöva ändras. Ja, och det är som St. Andrews tog 6 timmar varven för att de driver alla grinorna nu. Mm. Och så St. Andrews kommer ju bli Prestwick, alltså den läggs ner som det är uppenbana om utvecklingen fortsätter. Så det är ju en del av det här. Och sen finns det ju, det finns ju mycket pengar som läggs i då att banorna måste ändras. Så här. Absolut, och de pengarna kommer gå någonstans. Ja. Någonstans kommer det finnas någonting. Sen all respekt för tillverkarsidan. Att ställa om produktion för att få en väldigt marginell del av tillverkaren boll känns ju helt orimligt. Men vad säger ni då om idén att vi backar bollen för alla så att det blir lika för alla men att det går kortare? Den är inte jag heller så främmande för att det finns ju regler kring allting inom golf. Jag tycker, alltså jag måste också förtydliga, det är en jättestor diskussion det här, det är inte så att den är bestämd, att jag har sagt fridropp här, men ja, det finns ju regler till vad man får ha för typ, att det finns massa regler på klubbor, på utrustning och så att varför inte bara ha lite guidande regler kring boll också. Och, du som ju början av din professionella karriär här, Victor, om det, dels som det nu skulle bli att de backade bollen för alla kontra att de sa driverhuvudet ska vara så här stort som en träfemma är, som när jag spelade golf, det var driven lika stor som en träfemma idag. Vilket liksom skulle du föredra? Ja, men absolut. Den här, att man får till en boll som går lite kortare. Ja. Du vill ha stora huvudet. Du bara men det är kul. Om de byter bollar, då får jag bara blunda och ta ännu lite mer. Så att, det blir ju också mer skill i det hela. Ja. Alltså det blir ju mindre det här, vem slår längst. Eller det kommer ju fortfarande bli det, för alla, det kommer ju procentuellt kortas ner. Ja. Jo, men jag bara menar, det finns ju en rad regler. Bollen är ju... Och det är därför den är på bilden, för att det pratas ju alltid om när Provetan kom, att det, nu finns det jättemånga fina bollmärken där ute, men det var ju just när den kom, nu har jag inte årtalet i huvudet, men som det vände upp och ner på PGA-tour och golfen liksom, så att så det är klart, bollen är ju centralen här, men det finns en massa andra regler att skriva på. Som var det Paul Acing eller vem som föreslår att man skulle sluta få pegga? Den är ju också intressant. Ja, den är tuff. Och den kan jag tycka att vi skiter i. Verkligen. för jag menar, jag ska jämföra mig med proffsen. Jag ska slå liksom driver. Stackars alla barnchefer där ute i Sverige. Folk ska vifta på teamet. Fruktansvärt. Ja, men det är en enormt stor diskussion såklart. Så att, jag förstår båda sidorna. Det är väldigt svårt att säga stenhårt att det ena eller det andra är rätt. För att jag tror att vi vill säga The Open på St. Andrews. Sen så är det ju lätt att säga att men det är bara sätta upp banan. Som vi såg ju 12:an på Valspar här. Mm. Mm. 360 meter. De tvingas lägga bak, ställer på innan tufft. Så fast det finns en annan till att många av de här grymma banorna slutar funka. Ja. Det finns båda delar. Och då kommer ju någon annan bandtillverkare som vill göra den här masters. Eller alltså de här stora majorsarna som flyttar plats. Då kan man ju tänka så här, om jag bygger den här längsta banan, då kanske vi kan få ha den här tävlingen. Och det blir ju också, så det kommer inte hända. Nej, man vill ju ändå vara kvar på dem vi känner till. Det är ju synd om Pebble Beach och St. Andrews och sådana inte finns kvar i rotationen. Härligt. Vi ska avsluta med ett litet toursvep här. Det var en Ladies European Tour-tävling i Singapore. Och Pauline Rosin, jag tror hon har tagit bort sitt dubbelnamn nu, såg jag på ledartavlan. Hon har ju vunnit i Sverige, vet ni, på Skafte. Gammal amatörvärldsetta vann. Och jättekul för Elin Arvidsson Falkenberg, bästa svenska på fjärde plats. Superkul, ihop med Lynn Grant då, topplacering. Som vanligt får vi väl säga. Alltid. Vi hade en första gång segrare även på DP World Tour i SDC Championship i Sydafrika. Engelsmannen Matthew Baldwin, han vann med första gång segrare. Vann med hela 7 slag.
Du tar masterskurs. Ja, nej, men du är svensk där som ja, du är svensk. Ja, men jag lägger upp det i full screen så du vill visa. Det är bra att du engagerar dig. Jens Dantorp, bra spelat. Tredje plats. Fin tredje plats av Jens Dantorp. Ni kan inte göra någonting åt engelsmannen. Sen, på tal om svenska vinnare förr i tiden så... Junior Invitational, det här känner du till. För det är nära dig. Sage, den här banan har också spelat. Sage Valley, ja. Ligger bara 20 minuter bort. Det var väl någon kille som inte fick vara medlem på Augusta, va? Så byggde han en egen. Ja, han ville bli medlem och så sa de nej. Och då sa han, ja, då skiter vi det här och så bygger en egen bana. Ja, den är ganska grym, va? Otroligt fin, otroligt fin. Väldigt privat och bra träningsanläggningar och toppklass på banan. Så att det är ett häftigt ställe. Ja, här är en ganska kul tävling. Batia nu som är aktuell på, har ju vunnit här 2018. Joakim Nyman 2017. Och Marcus Kinnhult 2015. Mm. Det får vi inte glömma bort. Det här är världens finaste juniortävling. Är det inte det? Jo, men det skulle jag nog säga att det är. Ja. Absolut, absolut. Ja. Sen skitcoolt namn här, segraren. Väldigt dominanta segrare i år. Vann så wire to wire som det kallas, som ledde hela vägen. Aldrich Potgieter, kom ihåg det namnet, för det var sånt där liksom, alltså det är Netflix-serienamn. Och så Anna Davis som ju vann andra som du nämnde. Jag tänkte det, den här personen känner jag igen. Ja. Det är ju... Bucket hat, vänsterspelare, vann Anva. Hon är ju alltså född 2006. Mm. Vad ska det bli av henne? Vad ska det inte bli av henne? Det kommer att bli något bra av henne, tror jag. Mm. Grym. Ja, men jättekul. Roligt ändå att vi lyckas pricka in överallt där du har varit. Jag tror Aldrich ska spela Masters faktiskt i år. Jaha. På vilken... Är han inbjuden eller kvalificerad via något annat? Jag tror han är inbjuden via någonting. Någon amatörgrej? Ja, jag är ganska säker att han ska spela med den. Jag ska inte säga 100% säker, men jag är 95% säker att han ska spela. Ja, vad roligt. Så att han vann ju den här tävlingen med 9-10 slag, tror jag. Ja, så att, ja, det var väldigt överlägset. Otroligt bra kille. Ja. Duktig på golf. Ja. Det kan bli intressant att kolla på. Ja, roligt. Han vet ju ingenting om. Nej. Det roliga är att när Marcus Kinnhult vann så fick han samma kavaj som Aldrich fick här, tror jag. För att jag kommer ihåg hur stor den var för Marcus Kinnhult. Mm. Det är väl kanske samma som Augusta. De har någon gul grej som de har hängande som de får ta. Det är ju inte lika seriöst som Masters. Jag vet inte. Jättefin tävling i varje fall. Men det var allt vi hade idag. Stort tack för att ni kom, kära. Tack så jättemycket. Och grymma ni var som vanligt. Tack så mycket. Ja, tack. Och stort tack för att ni tittade. Vi ses nästa måndag igen. Ha det så bra. Hej, hej. Välkommen till Tea Party. Gilla det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationer. Tack så mycket.